När en framgångsrik, men hård och emotionellt avstängd man glömmer att hämta sin 10-årige son på skolan börjar något hända inom honom. Hej pappa, det är Emil. Mamma kom och hämtade mig på skolan igår. Det hade hunnit bli mörkt och jag frös så. Efter ytterligare en blöt kväll på stan som slutar med räksallad i ansiktet, desperat grupp-sms till alla kvinnor i telefonlistan och internetporr, slår han slutligen i botten. Långsamt börjar han ifrågasätta de prioriteringar han har gjort i livet för att istället börja blicka in i sig själv. Där finner han en ditintills oupptäckt sårbarhet. Men hans gamla mönster blir han inte av med så lätt. Runt honom finns alltid två karaktärer. Egot och själen. Vem av dem ska han lyssna på? En musikalisk föreställning i två akter. Med Raimond Dahlgren, Lennart Mattikainen och Fredrik Svahn. Man.